Ja, vi är på Träng-SM och det är de främsta veteranerna. Det är Ruben McKeith som kommer här först. Här är Ruben! Här har vi Patrik. Bra Patrik, kom igen nu! Härligt! Här kommer Snipen! Härligt Snipen! Jobba ikapp där nu! Bra Snipen! Kom igen nu! Kämpa nu! Kom igen nu! Här kommer Johan. Härligt Johan! Bra Gunnar! Här är det bra Dala. Jobba ikapp där nu! Kom igen nu! Bra Uffe, du gör ett kanonlopp! Jättebra Uffe! Kom igen nu! Det är bra Lorenzo, det ser fint ut. Kom igen då, häng med där bara. Kom igen, jobba nu. Här är Anders Hortfeldt. Bra Anders, jobba med där nu. Bra jobbat. Bra Karl-Johan, härligt jobbat. Bra Christer, kom igen nu. Ja, det är många gamla kända ansikten. Det går fortfarande undan. Göran Tant, Robin leder 35-årsklassen. Det är Hammarby Swiss. Ett kort instick på världen. Rone, bra jobbat! Lagledare vill vi ha. Bra Robert, se fint ut, häng med där nu! Rone och Ystad. Ja, Robin McKay ut på sitt siffror. Bra Robin! Här är Göran Sander, tvåa. Lagas av Patrik Gustafsson ifrån Dritta Torp. Patrik kommer här. Bra Patrik, det ser fint ut. Kom igen nu, jobba nu sista. Här har vi fyran. Respektive femman, sexan, sjuan. Och sen har vi starkt gående Gunnar Duren. Gunnar Duren är ute här på sin sista. Du kan jobba katt här nu. Kom igen nu. Här kommer täten i 4000 meter män. Det är Mustafa, det är Olle Wallereng. Det är de favoriterna. Per Sjögren, bra fintan, bra Uris! Här är Tobbe Ekhammar. Här har vi Nubbe, bra Nubbe! Här är Mika, kom igen Mika! Här har vi Johan Engholm. Som kämpar i en klunga. Jobbar nu Johan! Så Snipen som har det lite tungt. På sista varvet nu. Kämpa nu Snipen, sista varvet, kom igen nu! Det är bra Lorenzo, du går superstarkt, bra grabbar! Här har vi Dala, ser stark och fin ut. Bra Dala, ut på sista nu, kom igen, jobba nu! Så har vi Huddinge Sofie Eriksson ut på sista varvet. Det är bra Uffe, hej, kämpa nu sista varvet, kom igen nu! Härligt jobbat! Bra Christer, bra Karl-Johan, häng på Christer där nu, kom igen nu! Bra Anders, kämpa nu sista varven, nu är det inte långt där, det är bara att köra på sista nu, kom igen nu! Kör Olle! Se vad Mustafa Mohamed rycker i utförsbacken, han går otroligt starkt. Johan Wallersten. Skacek, Uris. Nampi boy! Bra Henrik! Det är bra passion, kom igen nu! Jobba nu David, bra Daniel! Kom igen nu Fintan! Kom igen nu Lassan, kör nu! Kom igen nu Tobbe! Ja Henrik, bra Tobbe, kom igen nu! Mika bytet! Ja, han har bytet. Han har bytet. Sista, kom igen nu! Olle Wallerheim har gått ifrån, han tar hem det här! Det blir Olle Wallerheim som tävlar! Härligt Olle! Det är före Mustafa Mohamed. Det blev precis som vi sa, det blev Olle Wallerheim. Johan Wallerstein, bra Johan! Oskar! Bra Uris, kör nu! Härligt Henrik, kom igen nu! Hennes skog går bra på andra varvet. Bra Daniel! Bra David! Här kommer Per Sjögren, andra gråsbröda.
Ja, det är bra! Med Fintan. Bra Fintan! Enborg. Tobias! Bra Daniel! Hela vägen! Bra Nobel! Kom igen nu! När det blir så knixigt så hittar jag inte någon rytmen och blir rädd för honom. Det var nästan så att jag gav upp ett tag, men sen fick jag lite chans att den tog allt. Okej, imorgon då? Ja, imorgon blir det ett lugnt och skönt distanspass och sen kolla på de andra. Ja. En stämningsbild från spårvägens tält. Kneten står och myser med Olle Wallräng. Ganska nöjd. Kneten, får vi ha en kommentar? Starkt jobbat. Vad var det kan? Han är som ni hör väldigt, han är väldigt nöjd. Han ser ovanligt glad ut för att vara Kneten. Vad är det, 400-500 meter? Jag är inte sällan nöjd. Typ en nubbe är nöjd trots att han har... Ja, det var bra tippat, eller hur? Ja, vi visste att Olle är stark i backen. Ja, eller hur? Ja, vad kul, vad roligt att det blev Stockholmsseger faktiskt. Eller hur? Ja. Ja, efter hur det cirkulerar om loppet. Han lyckas återhämta sig lite grann. Han kastar upp här lite tidigare. Det verkar han ganska gott mod igen. Över Renborg med sina klubbkompisar. Idel kändisar. Här står de yngre hässelbyarna och väntar. Något upprymda kanske efter spårvägsseger. Stockholmsseger, vad säger man? Jag tror att... Vadå? Det var väl kul? Laget vet jag inte. Ja, vi visar... Spårvägen var nog... Vi tror det, vi tror det. Ja, det är Wallräng som är jäkligt stark. Ja, vi stod där. Sen var det skogen här också. Ja. Det tycker vi inte om. Vad snackar ni för skit? Vi vinner ju imorgon. Jag läste ju en blogg där och bara hette. Vad är det för skitsnack? Nu är det dags för damernas 4000 meter. Då ser vi att det är Isabella Andersson som har redan fått en lucka efter en kilometer. Går otroligt starkt. Med Ulrika Johansson på andra plats just nu. Sen kommer Lisa Blomé och sen Ida Nilsson. Det kommer koppla löpare. Vi tror att vi har Lena Örn där, bland annat. Här är vi Tove Berg. Och sen kommer de efter varandra, tjejerna här. Det såg ut att vara, som sagt, då har vi passering efter ett varv. Det är Isabella Andersson som är i hyggligt överlägsen egen. Väldigt, väldigt stark ut. Och nu ser vi att Lisa Blomé och Ida Nilsson faktiskt har passerat. Kom igen nu Lisa! Jättebra! Ida Nilsson ser starka ut. Ulrika Johansson. Ulrika, kämpa nu! Kom igen nu! Ja, vi är jagande kungan. Vi har väl kom igen nu! Det är bra, kom igen nu! Lena Örn som är med där. Tror jag. Hur var det där? Var det Lena Örn? På bekräftelse här av en expert på spårvägen. Lidingö tjej där. Här kommer Tove Berg från spårvägen. Kajsa Bergs stora syra. Bra Tove, jobba nu! Här kommer se er innan i damernas 3000 meters lopp. Isabella Andersson, en överlägsen seger och lett från start till mål. Ser hyggligt obesvärd ut också när hon går mot mål.